Jag heter Kevin och jag har insett nu att efter Glenn har försvunnit så måste jag skapa mig en ny affärspartner. Och idag så ska jag lära dig hur du skapar din egen affärspartner. Det är lite tricks jag lärde mig av Google-vdn. Det är ingenting jag rekommenderar, men nu gör jag det i alla fall. När ni ska skapa er egen affärsvarelse så rekommenderar jag att ni tar ett plagg från en levande person som ni imponerade av och tycker gör något bra. Till exempel, jag tänkte ju ta någonting av Glenn för jag behöver hans säljarglädje och så. Men jag brände ju alla hans kläder efter att han hade dött. Men jag tänkte ändå att det sista han rörde var ju min slips. Så därför har jag tagit min slips. Titta noga nu så ska jag visa Hur man gör sin egen affärsvarelse. Den sjätte dagen skapade han affärsvarelsen och han såg att det var gott. Han lever. Ja, ni såg att affärsvarelsen påminner för mycket om Glenn. Det var för svårt för mig. Det var för svårt. För Glenn, han finns inte mer. Det var all tid vi hade för idag.